Jag heter Kristoffer och jag är Jankol-ambassadör i Skåne. Jag tänkte ta och prata en 5 minuter ungefär om ångest. Ja, jag vet inte vad fan man egentligen säger om ångest. Det känns som ett ord som har blivit nästan lite urvattnat. Det är så många som använder sig av det utan att fatta vad det egentligen innebär att verkligen ha en jävla ångest. Jag har egentligen aldrig fått känna hur det är att leva utan ångest. Någon av mina absolut tidigaste minnen i livet är panikångest. När jag varit fullkomligt övertygad om att jag är på väg att dö. Det känns verkligen fysiskt i kroppen. Det är egentligen jävligt lustigt hur fan det kan kännas så jävla fysiskt när det är någonting som sker i skallen på en. Det bara rusar i kroppen. Hjärnan går inte att stänga av. Det bara maler och maler och maler. Och du vet fan inte vad du ska ta dig till, för det finns absolut ingenting som hjälper. Och att få höra en massa floskler om att ta en promenad eller ta försök att lugna ner dig, sätta ner och andas i fyrkant och allt sånt här skit. Det är i den stunden, det är fan det sista man vill höra. Men en av mina diagnoser som jag har, det är GAD. Som ju är generellt ångesttillstånd. Som mer eller mindre innebär att jag har någon form av kronisk ångest. Jag har en tendens till att oroa mig och vara rädd för allt. Allting kan leda till katastroftankar. Jävligt skrämmande. Och det, för min egen del så ledde det i alla fall till att jag isolerade mig i flera år. Allting utanom lägenhetsdörren var så jävla skrämmande så att jag slutade helt enkelt att gå ut. Jag slutade umgås med vänner. Jag slutade med i princip allt. Tankarna snurrat något jävulst. Alltså hjärnan kan ju gå i 120. Och det går bara inte att få stopp på det. Det bara snurrar och snurrar och snurrar. Och det är svårt att beskriva hur ologiska tankar kan bli så övermäktigt, skrämmande och verkligt att det leder till att man bara låser sig av skräck. Ja. Men det är i alla fall lite av mina erfarenheter av ångest, panikångest. Anledningen till att jag pratar om det är också för att jag vet att det går att övervinna. Jag vet att det går att bemästra den här liksom tramsiga på sätt och vis ångesten. Givetvis mycket arbete. Ja. Terapi och allt vad fasiken det nu är. Men i alla fall, kontentan av det hela är att idag så vinner inte ångesten över mig, utan idag är det jag som vinner över ångesten. Och för att vi ska kunna bryta ner det här jävla stigmat som gäller för psykisk ohälsa överhuvudtaget i samhället, så kräver det att vi pratar om det. Och det är därför jag pratar om det. Det är därför jag sitter här just nu. Med bilar i bakgrunden. Och försöker åtminstone ha en fin bakgrund med en klarblå himmel. Och säga att det går att vinna över sina demoner. Att vi visar att det är ganska normalt att må skit. Det är ganska normalt att ha ångest. Det är ganska normalt att råka ut för någonting som leder till depression. Vi måste helt enkelt våga prata. Visa att man inte behöver skämmas.